Vi har lite rockstämning, skön 80-tals feeling. Vi har en riktig hårdrockssikon från 80-talet där, Anders Johansson. Jag tycker han har gjort ett fantastiskt arbete. Han har slipat in detta för 3 dagar! Och jag tycker vi ska ge honom mycket support också när jag åker ut med Hamilton. Det kommer en ny platta snart. Men vi är jätteglada, Anders, att du varit med oss här ikväll. Och vi är glada för att vara här på Pinnen!